Hej allihopa och välkomna till V75-omgång på Mantorp och analysen för travsystemet. Mycket videoanalyser som jag lägger här på andelsbaren. 79 kronor per andel och jag hoppas att ni ryggar på. Glöm inte bort heller att kolla in på Mycket 3x spik som blir en form av sista minutens system för 115 kronor per andel. Även det såklart här på andelsbaren, spelhörnans sura hammar. Ska försöka ta oss igenom den här omgången. Ni får ursäkta rösten, men det är ju så här när det är ottan, man ska försöka hinna göra saker innan arbetet. Så att nu kör vi på. Och jag ser verkligen fram emot omgången. Det ser jätteintressant ut. Vi ska se, vi börjar i avdelning 1, 3140 meter. Och vi har en voltstart. Vi har en favorit på förhand i häst nummer 1, Gassa BR. Ja, det är ganska jämnt spelat med häst nummer 2, Emoji, ska vi säga. Men de här två sticker ut ganska rejält streckprocentmässigt. Och det är väl kanske så att Gassa BR kanske är den absolut bästa hästen i det här loppet och bör kanske plocka hem det. Då också gillar jag intrycket på årsdebuten på Emoji. Var verkligen jättefin. Spetsstriden som sagt var, jag tror faktiskt att Gassa BR kommer att sitta i spets. Så att det är väl därifrån den ska slås helt enkelt. Och Gopen här har många uppsittningar idag som ser jätteintressanta ut. Det kan bli en riktigt, riktigt bra dag för Björn Goop i sulken och även som tränare då såklart. Hur som helst, i avdelning 1 så tänker jag spela på hästarna 1 och 2, alltså Gassa BR och Emoji. Men jag tänker att fylla på lite grann till, för jag tänker att det kanske strular till sig lite grann för de här två. Årsdebuten var ju jättefin på Emoji, men ja, vi kanske ska avvakta och se om det är så att det var en sån här engångsgrej. Den var bara väldigt glad att få ute på banan och springa. Så att häst nummer 3, Royal TN, tänker jag med. Jag tänker med häst nummer 6, Perfect GD. Häst nummer 9, Exadio Vici, Katja Melkos häst, den ska definitivt med på kupongen. Även om man sätter skor runt om den här gången så tycker jag att den är intressant. Och 18% på den är ganska spelbart. Så att den blir med. Sen tycker jag att häst nummer 11, Kobus Nanna. Örjan Kihlström som styr Marcus, tränade hästen. Och ja, det är faktiskt så att Kobus Nanna är min första rankade häst i det här loppet. Och 5,85% nu så här tidigt fredag morgon. Mumma kardemumma där, och får börja med den i avdelning 1. Avdelning 2, Mantorp 1640 meter. Vi har autostart och det är Silvervisionen som ska göra upp om det här. Vi har en favorit i häst nummer 1, Vincero Gar. Björn Goop igen. Ganska stor favorit, 33% för tillfället, och andra handaren är häst nummer 4, Religious. Jättetråkigt med en strykning i det här loppet måste jag säga, och det är på häst nummer 6, Hill Street, som jag verkligen hade velat sett fram emot få se igen på banan. Jag hoppas inte att det är något större fel på Hill Street. Jag har inte kollat upp varför strykningen kom. Men som sagt var, Vincero Gar är stor favorit i det här loppet, och jag tror dock inte att den kommer att ta spets. Därför tycker jag att den är kanske lite överspelad. Jag tror att häst nummer 3, Maze Runner, är spetssegraren i det här loppet. Och har man otur då, i och för sig Björn Goop är duktig så han kommer väl hitta ut. Men 1640 meter Mantorp, Maze Runner är spets, den kommer jag ha med på kupongen, det kan jag lova er. Vincero Gar kommer jag ta med på kupongen. Jag har med häst nummer 4, Religious, på kupongen också. Så att jag nöjer mig med 3 stycken hästar i avdelning 2 på Mantorp. Avdelning 3, 2140 meter. Vi har autostart och det är 4-åringsloppet. Det är här i Ina Scotts lopp. Lopp tillägnat Ina Scotts ära, ska jag säga. Och det här är jättefina 4-åringar som ska göra upp om det. Och vi har en favorit i häst nummer 12, Ecuride. Björn Goop igen, Frode Hamre tränad den här gången. Men barfota runt om aviserat. Vann årsdebuten, absolut. Men jag tycker att det är riktigt tuffa hästar han möter. Och har ju kanske inte mött riktigt det här motståndet tidigare. Och en häst som jag definitivt vurmar för är häst nummer 11, Power.
Men spetssegrare i det här loppet blir nog LL Royal, häst nummer 5. Och Rickard N. Skoglund där får bra tryck i sulorna på LL Royal. Så att jag tror att LL Royal sitter i spets, det är min spetsvinnare i det här loppet. Tror dock inte att det spelar så stor roll. Jag tror att Power, trots spår 11, kommer att... jag tror att Power helt enkelt Power krossar det här loppet. Så jag kommer spika hästen med 11 Power från stall Robert Berg. Jag ser verkligen fram emot att se den här hingsten löpa runt på Mantorp. Och vi håller tummarna på hästen med 11 Power i avdelning 3. Avdelning 4, då har vi Diamantstovet, försökslopp 2140 meter via voltstart. Vi har 3 hästar på grunddistansen, 9 på 20 meters tillägg, och vi har faktiskt 3 hästar till på ytterligare 20 meters tillägg, så de är på 40 meters tillägg totalt. Vi har en favorit, Björn Goop. Björn Goop tränad, Björn Goop uppe i sulken, häst nummer 10, Caramel Hill, 45% för tillfället. Vi börjar med spetsstriden här. Det är bara 2 hästar på startfållan, för att det är en av häst nummer 2 i struken, häst nummer 2 över Bambi AF. Jag tror att Claire de Quattro, häst nummer 1, kommer att sitta i spets, och sen kommer man att släppa i för sig när de bakomvarande hästarna kommer. Och där tror jag ju att häst nummer 10, Caramel Hill med Björn Goop, kommer sitta och överta spetsstriden väldigt, väldigt tidigt i det här loppet. Så att, ursäkta hostningen, men morgonhosta. Inte covid, hoppas jag. Jag tror att vi spikar Caramel Hill på Mickey videoanalysen, och håller extra tumme för Björn Goop, så såklart, i det här loppet. Avdelning 5, vi har klass 2, och som min kollega på Anders Baron säger, Jocke, han säger klass 2, måla på. Och vi kommer väl måla på lite grann i det här loppet, det kommer vi väl göra. Vi ska se, vi har favorit i häst nummer 4, Mr. Marvelous, och det är 48% på den. Känner mig inte helt trygg med att ha den som mega favorit. Det är verkligen en mega favorit. Andra handen har spelat på 14% och det är Fire of Noah. Fire of Noah tror jag kommer att sitta i spets. Spår 2. Riktigt rapp ut. Återigen Björn Goop uppe i sulken. Björn Röklinger som tränar hästen. Jag säger att Björn Goop har många chanser den här lördagen på Mantorp. Och jag tror att han kommer att fixa en hel del av dem. Som sagt, Fire Noah kommer att vara spetssegrare i det här loppet, tror jag. Sen gör vi så här att Mr. Marvelous tar vi med på kupongen. Jag tänker ta med häst nummer 8, Västerbo Pokerface. Och häst nummer 9, She Follow Me. 2 stycken hästar som jag verkligen tycker ser jätteintressanta ut. Västerbo Pokerface gör ju årsdebuten, så att vi har väl lite mer kanske frågetecken runt form och så vidare där, men brukar vara ganska bra påställt där, så att jag tror att man kommer redo för årsdebuten med häst nummer 8, Pokerface. Vi går till avdelning 6. Vi har gulddivisionen som gör upp över 2640 meter. Det är autostart. Vi har en mega favorit i häst nummer 4, Chief Orlando. 57%. Jag ska säga att jag har den inte ens topp 3. Men jag har mer än på kupongen. Det har jag. Jag tror att spetsstriden, jag tror att Charoa Forland, häst nummer 1, kommer laddas ut deluxe av Toro Jansson. Så där har vi nog spetssegraren i det här loppet. Det är ju trots allt 2640 meter, så man har inte något jättebråttom fram. Men Charoa Forland är ju rapp ut, och jag tror att han behåller spets från startspår 1 och Toro Jansson. Här kommer jag att måla på rejält. Jag tycker det ser svårt, jag tycker det ser jätteöppet ut bakom storfavoriten. Jag har med, som sagt, Chief Orlando med på kupongen. Charoa Forland kommer jag definitivt ha med. Man aviserar barfota runt om på den, så det skulle kunna vara en start till målledare här. Det är en stark häst, han är snabb ut och kan hålla ett ganska högt jämnt tempo som kanske mosar ner de andra faktiskt. Så att häst nummer 1, Charoa Forland, häst nummer 4, Chief Orlando, är givna på min kupong. Jag tänker betala för Mind Your Value VF, häst nummer 5,
Häst nummer 7, Dream och K. Häst nummer 8, Garrett Boko. Alltså Garrett, nu ska vi se så att jag inte säger fel för det här. Alltså Garrett Boko, det är min andra rankade häst i det här loppet. Och 5,5%. Nu har vi inte stallformen varit maximal hos Konrad Lugauer de sista veckorna här. Men det här är en fantastisk häst hos en fantastisk tränare. Så att jag betalar ett streck för häst nummer 8, Garrett Boko. Jag tänker betala häst för häst nummer 10, Racing Brodda, med tanke på Ljuses fantastiska tryck i sitt stall just för tillfället. Ja, jag vet, det är ett sto gentemot hingstar och vallakar, så att men jag tänker Racing Brodda kan få absolut med ett streck på mycket videoanalysen, det är omvärd. Och sen tänker jag att betala för häst nummer 11, Handsome Brad. Alltså Handsome Brad till 4%, det kommer dröja länge innan vi får spela Handsome Brad till 4%. Så då blir det med det. Och nu tar vi oss till slutrundan på Mantorp V75 omgången där. Bronsdivisionen ska ju upp i avdelning 7. Vi har en favorit, knappt favorit i häst nummer 1, Sapdi Girifalco. Återigen Björn Goop tränad, och det är återigen Björn Goop upp i sulken, dock 18% för tillfället. Och Star Macmillan, häst nummer 10, spelar på 17%. Sen är det väldigt jämnt, Thriller NP på 14 och så vidare. Det är ganska tajt upp bland 7-8, det är 5-6 hästarna. Första hästarna spelar väldigt tajt. Vi börjar med spetsstriden. Jag tror att Erik Adelsson med Franklin Face, häst nummer 4, kommer att vara spetssegrare i det här loppet. Jag tror att det är bara dunder ut och Franklin Face till spets, vilket gör att Sapdi Girifalco kan få det riktigt jobbigt på innerspåret. Kanske hamnar kanske faktiskt tredje par invändigt och måste få lucka ut. Men vi får se vad som händer. Franklin Face som sagt var spetssegrare i det här loppet, tror jag. Jag kommer att måla på även här i avslutningen, vilket jag tycker det ser fruktansvärt öppet ut. Jag kommer ha med häst nummer 1, Sapdi Girifalco. Häst nummer 2, Thriller NP. Häst nummer 3, Cinco Jet. Franklin Face given på kupongen. Och häst nummer 5, Randemar RD. Ja, jag tycker det ser jätteintressant ut, och jag menar 7,5% på den för tillfället, det tackar jag för på mycket videoanalysen. Häst nummer 7, Global Winner. Årsdebut, ja jag vet, men Timo brukar ju som sagt ha ganska bra ordningsställt på hästarna inför årsdebuterna. Och Urian Kihlström upp i sulken, värt ett streck. Och sen som sagt var så tänker jag betala för Sten Juhls fantastiska häst, häst nummer 10, Star Macmillan. Det är Sören Kolberg som tränar, men Stenljus uppsittning på häst nummer 10, Star Macmillan, i den avslutande avdelningen. Det här var mina tankar angående V75-omgången på Mantorp. Och passar inte dem så är ett gäng med duktiga kollegor in på Andersbaren. Så gå gärna in på andersbaren.se och titta in på Travanalys. Där ser ni, hittar ni flera av mina kollegor som lägger analyser. Jag vet inte om det är någon fler som gör just nu i videoform, men ni kan ju läsa kanske. Och då kan man läsa sig igenom några analyser som jag vet att Jocke Eriksson bland annat har lagt ut. Och som sagt, jag hoppas att ni ryggar systemen. 79 kronor för videoanalysen och 115 kronor för Mickey 3 gånger spik. Det är bara att köra. Nu går vi mot 7:an på Mantorp. Ha en fantastiskt trevlig fredag. Om det är fredag ni tittar på det, är det lördag. Hoppas att ni får en underbar lördag. Och ta hand om varandra och följ myndigheternas rekommendationer i dessa covid-tider. Ha det fantastiskt allihopa, och på återseende och återhörande. Ha det!